Lasse Berghagens okända farväl till svenska folket, beslutet med familjen inför sin död, i största hemlighet. Den 19 oktober, för drygt en vecka sedan, nåddes vi av det sorgliga beskedet att Lasse Berghagen har gått ur tiden. Men nu kommer svenska folket få chansen att möta legendaren på ett helt unikt sätt. I ett samtal med Mark Levengood tar Lasse farväl av svenska folket i en av sina allra sista intervjuer. Det kommer bli en väldigt varm, ärofylld och respektfull intervju som kommer avslutas väldigt starkt med att Lasse tittar in i kameran och själv väljer sina sista ord till svenska folket, säger Susanne Nylén, presschef och talesperson för Viaplay till Nöjeslivet. Lasse Berghagen, en av våra allra mest älskade programledare, artister och låtskrivare, har gått ur tiden. Det var för drygt en vecka sedan som stjärnans familj meddelade till svenska folket att vår allas, teddybjörnen Fredriksson, somnat in. Lars Berghagen, vår Larsan, har idag stilla somnat in efter en längre tids sjukdom. Som vi tidigare berättat genomgick han en hjärtklaffsoperation i september som kroppen aldrig återhämtade sig ifrån, skrev familjen i ett mejl till TT. En kort tid senare tog dottern Malin Berghagen till orda och berättade om den enorma sorgen efter sin pappas död. Lasse Berghagens döttrar om stödet i sorgen. Mitt i sorgen ville hon dessutom ta tillfället i akt och tacka svenska folket för allt stöd och kärlek. Det blev en väldigt vacker dag trots allt. Tack för all er kärlek och omtanke om oss. Orkar inte skriva mer än så just nu. Ska försöka sova, men innerligt tack, skrev hon då. Även hennes syster Maria skrev en tid efter Lasses bortgång om hur mycket hennes pappa betytt för henne och familjen genom alla år. Jag var förberedd på att hans bortgång skulle få uppmärksamhet. Men 1400 meddelanden, hela bilagor och löpsedlar i två dagar, ett fullproppat SVT Play av barndomsminnen, det kunde inte någon av oss tro. Tack från botten av mitt hjärta. Är så jävla stolt över att ha en pappa som berört så många och ni bär oss alla med kärleken ni ger under denna förlust, skrev Maria Berghagen Enander i sitt inlägg och fortsatte. Tack pappa för allt häng, alla jobb vi gjort, som pappa och morfar, framförallt för att jag alltid var älskad och respekterad i mina livsval. Jag tar hand om mamma nu tills ni möts igen, din stora kärlek. Men nu kommer svenska folket få chansen att få se Lasse Berghagen en sista gång i TV-rutan, på ett alldeles unikt vis. Lasse Berghagen tar farväl i exklusiv intervju med Mark Levengood. I största hemlighet har en intervju med Lasse Berghagen spelats in tillsammans med Mark Levengood. Det är i ett pressmeddelande som Viaplay meddelar att en ny programserie, Sista ordet, har spelats in i allra största hemlighet. Mark Levengood gjorde den varma intervjun med Lasse Berghagen för ett år sedan. Ingen av dem visste då när avsnittet skulle sändas. De visste bara att det skulle ske efter att Lasse Berghagen gått ur tiden, står det i pressmeddelandet. En vecka efter Lasse Berghagens död kommer speciella intervjun att sändas i TV3 den 29 oktober. Sista ordet är kanske den mest utmanande uppgift jag någonsin ställts inför. Att hjälpa en människa sammanfatta sitt liv, formulera sina tankar inför döden och ta farväl av sin familj, sina vänner och sin publik kräver känslighet, lyhördhet och ömsesidigt förtroende, säger Mark Levengood i ett uttalande.
Lasse Berghagen kom in i min barndom som en figur långt borta, i ett annat land, men ändå ville jag ha honom nära för han sjöng så fint om teddybjörnen Fredriksson och verkade trevlig. Med åren kom vi att jobba ihop i olika sammanhang och en ömsesidig sympati uppstod. Och ja, han var precis lika trevlig som jag trott, och ännu roligare. Lasse Berghagens beslut med familjen i det dolda. Susanne Nylén, presschef och talesperson för Viaplay, berättar för Nöjeslivet mer detaljer kring programmet. Bara hans allra närmaste, Lasses fru och barn, visste om att intervjun med Mark spelades in i syfte att sändas efter Berghagens död. Lasse valde att berätta för sin fru och sina döttrar om intervjun så de visste om den. Produktionsbolaget har även varit i kontakt med familjen senaste dagarna om att programmet nu kommer visas. Ingen har fått se något innan utan råmaterialet har förvarats i största hemlighet och klipps just nu. Allt råmaterial kommer sedan doneras som ett kulturarv till Kungliga biblioteket, säger hon till Nöjeslivet. Och Susanne Nylén utlovar en känslosam stund i tv-rutan. I de sista scenerna kommer Berghagen att vända sig direkt till svenska folket och ge sitt avsked till publiken som han älskade så mycket. Lasse Berghagen valde denna intervju med Mark Levengood som ett sista publikt farväl med premissen att programmet visas efter hans bortgång. Det kommer bli en väldigt varm, ärofylld och respektfull intervju som kommer avslutas väldigt starkt med att Lasse tittar in i kameran och själv väljer sina sista ord till svenska folket. Sista ordet, med Lasse Berghagen, sänds den 29 oktober på Viaplay från klockan 15 och klockan 20 på TV3.